Jonsson. Här är Dylan Sekura och returen för Jonathan Jonsson. Och Skellefteå gör första målet i matchen. Och det är tidigt ledningsmål för västerbottningarna. Jonathan Jonsson har rätt. 1:38. Lindholm mot Roma. Roma tar den här tiden och skottar på. Järnarna! Sandberg, ny kamp med Tömmernes. Sandberg spelar för Arvid Lundberg som skjuter. Robben sitter! Skellefteå utökar. Det är Linus Lindström som är sista Skellefteå-spelare på pucken. 1-2 i Skandinavium efter 8 minuter och 36 sekunder. 16. Skottögonblicket där. Hellström. Bra spelat. Här är Tom Nilsson! Som gör mål! Tom Nilsson har blivit en målskytt. Han är inte defensivt längre. Han är en spets. 2-2 Skandinavium. 9-28. Bra tryck här. Speciellt när man får igång och skapar målchanser som han gjorde i första perioden. Häckenen. Måns Forsfjäll. Här är Sandin. Pelikanen styrs i mål! Den styrs i mål för ett tredje Skellefteå-mål tidigt igen. I perioden kommer det 1-0-3 på tavlan 2-3. Här kommer Malte Strömvall för kvittering. Och Lindvall tar den. Lindvall rånar Malte Strömvall. Briljant fart där, Malte Strömvall. Friberg släpper den till Roma. Strömvall. Inspel är borta! Och Max Friberg gör 3-3! Vi pratade om nycklar för Frölunda och det var ju precis där. Det var powerplay som skulle, där måste man göra mål och det har man gjort. Och vi pratade om den första kedjan med Roma, Friberg, Malte Strömberg. Häkkinen snor den här pucken, här är ett läge för Hugg! Och Rickard Hugg gör 4-3! Publiken har inte slutat jubla för 3-3. När kallduschen kommer 3-4. Nej, innan att ha avslutet. Lindvall hinner med, räddar. Det är turen för Friberg. Och så kommer det öppet mål för Jerry Innala! Det är 4-4! Jonsson hugger i närheten av kassen. Det är Lindberg. Och det är skott i mål av Jonathan Jonsson! När Skellefteå rullar upp Frölunda i powerplay och Jonsson nätar för andra gången den här fredagskvällen i Skandinavium. Oj, har det blivit självmål och det blir självmål! Vilket mål! Christian Folin gör självmål! Inte sant. Christian Folin skjuter pucken i eget mål! Vad är det för sjuk match vi bevittnar? Skellefteå gör 6-4! Ja, men så det är sanslöst. Sundin och säger Häkkinen utan klubba igen. Sundin trycker den. Minuter och 11 sekunder och pappa Ronny kan jubla åt grannens första SM-mål. Salomonsson, Innala är för Roma. Frölunda behåller pucken. Roma, Tömmernes, Strömman har höjt klubban. Roma lägger ner den. Sekura, Lindström i närheten av kassen, Max Lindholm långt ute till vänster. Sekura fumlar med pucken, inspelaren sitter! Andreas Jonsson avgör!